nu är vi kommunistiska, nu ska vi ha en ny gubbe här. Vilken jävla kommunistbild där. Fighters. Jävlar. Så här kan vi börja producera med en fabrik. Nej, du saknar resurser, det gör vi inte alls. Mr. Ruskeber här, vi tar lite av din skit va, ja bro. Oh god, det var nog mer direkt vi behövde. Ruske producerar ju inte ens det här då. Ja då, England, vi tar väl från dig då om du ska hålla på så här. Jäkla Nederländerna, för det hade varit en bättre deal. Ska det vara så svårt att pusha den där lilla högen eller? Ja tack säger jag allihopa. Nej. Ja, bygg ihop er organisation så försöker vi igen. Eller, varför är det två arméer här? Så gör vi en Mission Impossible här, där du ska måla hela kartan här borta. Åh god, jag klickar med själv här istället för att han ska använda doktrin. Plocka aldrig det här så behöver vi inte bry oss om det här området sen och så får vi lite warscore. Ja, tydligen säger, åh, det är ju naval bases här. Ja, plocka den direkt du så får resten stå där. Vi har en radio nu, åh ja, vi kan enkla börja lyssna på Lillebabs hemma i huset. Fast hon får väl föda den här, hon måste ha levt nu. Hon är väl 103. 187. Ja, vi är en bet bort därifrån. Vi måste börja investera här. Oh, engineering company skulle ju göra väldigt mycket nötta. Men samtidigt så behöver vi kulsprutor och support items för att lättare ta oss igenom. Har vi hamnat bakom vår egen linje? Det förklarar varför vi inte går in där. Vi har ingen frontline där. Det blir färdig med det. Mechanized. Oh, vi behöver ju göra det, Janko. Vi behöver mer industri. Janko behöver inte industri. Vi köper den här. Få igång militären för fan. Klämmer in och ta Oslo, era lati jävlar. Ska det vara så svårt att ge över en norsk? Öj, han har inte en chans in mer. Ja, ni krossar han precis. Gå dit och så går du dit och plockar den igen. Så ser det fina gränser här. Och han plockar resten. Nej, du kommer ju köra in i sten här, det är lite bra. Ja, det är whatever, bara ni går ner och hjälper till. Fler fabriker, var det någonting mer vi behövde en produktion av? Close air support, ja men sure, vet du, det är inga bekymmer. Vad fan har vi close air support, där har vi det. Tror jag behöver köpa in någonting för jag har slut på handelslistor. Så jag måste köpa in fler. Jag skriver upp på handelslistan. Kläm ner norskare, det är långsammaste krig jag varit med i, ja, idag. Oj. Norge, vi kommer plocka Oslo för. Ni kommer inte ha någon mer olja. Vi kommer ta Anders Bogby ifrån er. Varför attackerar inte ni hjälp till här? 92%! När det blir 100 så ger de upp. Passar det jävla mobile warfare, vad fan. Och en sabel, nu jävlar blir det heter. Vart har vi doktorer? Mobile warfare. Ja, vi ska köpa på delay, det behöver vi inte bry oss på. Någonting mer vi behövde, vad gjorde vi sist gången? Vi slängde in dig här. Kan vi inte få någon som ökar produktionen eller någonting? Military theorist. Vi tar det här då. Nu lär vi göra detta. Just det, jag hade en till research slot. Fan, jag är ju nötta också. Det var jag inte beredd på. Bättre vapen, för så fort vi kan få de andra vapnen desto bättre. Nej, de pushar tillbaka. Ta i! De kan inte jämföra sig, det är 5 divisioner mot en, skjuten i huvudet, kastar en sten, han är på väg att gå upp i rank, det är ju Face Clan här för fan. Någonting säger mig att de inte vill förlora Oslo. Vem kunde ha trott? Jag måste jämt. Jag vet att du, oh god, vi håller på att förlora, de är tydligen starka, men det är på grund av att det kräver. Vi ska bara ändra fronten så han sträcker sig hela vägen dit. Sen får du väl producera mer vapen. Problem solved, ja just du sitter och bråkar med den där öppen, men det bryr sig ingen om. Kläm in, det var ju här det skulle vara lättast att ta sig idag, ack så få. Ja, vi kan börja med research, så vi är ute i god tid så får vi bättre att vi kan spränga fler människor i huvudet. Tyskland plockar en del av Österrike, equipment efforts, ja jo visst, fan vad fort det går. Land och, ja, allting så får det gå fortare och ta över Norge. Men det låter jävlar, ingen organisation. Push, vi kanske borde ha gjort fler soldater, på tal om fler soldater, här är de ju. Öj, ni två, in här. What? Titt, det kommer hjälpa. Nu har du 14 soldater, det borde räcka va? De är inte tränade för skit, men de kan hålla ett vapen, tror jag i alla fall, hoppas, önskar. Döda den där jävla som står i vägen. Så vi kan komma in och omringa Norge igen. Eller Oslo, men jag. Push, kom igen, 70%. Hur kan de hålla i så hårt? Dragbälte här. Nej, det här går inte. Ni får pusha upp den här tönten. Men ni får hjälpa till. Omringade, då har ni inte en chans. Mer fabriker ännu en gång. Mer fabriker in dit. Det är bara så att vi kommer att snora norska fabriker ändå, då får vi mer. Det saknas den här uppe, men den här norska stridsvagnen verkar vara för dum för att erövra. Han erövrar, nej! Den norska stridsvagnen har fått järnskäller. Håll tillbaka, skjut döden, slå ner den. Köp, sälj, investera. Mer aktier.
Kom igjen, Viktor Norge, vi tog Oslo! Hva skal ni gjøre nå, dere jævla norske? Jeg tog her enda havn, ni kommer ikke kunne fiske her hele ekle lutfiske lenger. Hva skal vi gjøre med? Ja, vi gjør mer sånne her. Nei, hva skal vi kjøpe mer ressurser? Nå er jeg ikke interessert, nei, nå gjør vi fel konvoi. Nei, nå må vi kjøpe mer ressurser! Stridsvagnar er på vei i gang, ja, vi drømmer vel på mer med sånt her da. Artilleri er noe vi verkligen burde starte veldig hårt opp, på grunn av at vi kommer å behøve andre. Mer olje, ja, ja, whatever. Tur at det var andre ressurser vi saknet. Support weapons, det er bra, nu kommer være mer push og hårdere igjennom. Oh, 50% billigere å gjøre, ja, det betyder mer skutt på dem. Men ju mer vi skjuter på dem, desto mindre kommer de skjuter på oss, va? Men så det fungerer. Du vill ta dig till Troidenheim, kom igen, pushe, ta i! Doktrinen, men vad fan vad fort det går framåt här, är det därför jag har sådär megafart? Oh god! Nej, vi behöver inte bry oss om det här, nu ska vi sätta igång industrin ännu hårdare, oh! Oh, yeah right, research. Oh, ännu mer! Elastic defense, det är faktiskt ganska bra. Vad fan gör ni här norskar? Har ni fångat i vår gäng eller? Ja, det är er egen... Jag borde ju fan skriva er egen död. Ingen överlever att bo i vår gäng. Just det, vi har så mycket järn och tungsten så vi behöver inte importera det. Mm. Pusha, ta i! Har vi mer soldater eller? Jag kan ju basically bara klicka här, komma ut och kriga med er direkt, men de kan lika gärna bli färdig. Öj, vänta, har de slängt in att vi kan göra en automatisk... Motorized division, oh, det hade ju varit roligt. Men vi producerar ju inte ens sånt. Ja, det är det vi kan använda fabrikerna för. Pointsen den här gången. Finns det någonting vi kan göra för industrin här? Electronic industry. Ja, men vi tar industri company. Company. Oh god. Jävla ruska jag klämt sig in långt där. Öj, norska, ni är väl väldigt nära på att ge upp, va? Oh, jävlar vad ni har blivit nedklämda. Improved infantry equipment. Ja, jo, det brukar vara bra. Vi kan snart börja researcha det här vapnet och det sitter lika kul spruta. Åh, oh, mechanized vehicle. Åh, oh, 700 år. Nej, gud, nej. Jag ska inte spela någon jävla bingo. Logistik company, det är ju skitbra. Mindre resurser betyder mer krig, betyder större arméer. Varför har ni inte tagit den här delen än? Kan ni bara attackera den här jäveln, eller? Jag blir irriterad att det är en enda gubbe som håller sig i liv. Vi ska göra en ny production line här och det är nämligen bilen. Oh. Om vi klickar in här så kommer all en framtida också ställa sig där. Det värsta är att det kommer kräva mer olja, men vi har lite över sedan den norska affären. Ryske menar jag. Vi kör igång direkt. Ju tidigare vi får vapna desto bättre. Oh. Bara ta i, jag skiter i vilket. Kavalleri, skick in där, han verkar alltså förlora. Nej. Och du verkar förlora det viktigaste. Annars känns det ganska gött att vi faktiskt vinner mot Norge. Oj, mer soldater! Ja, gå och hjälp till här i fronten ni. Och god, vi måste kanske göra om han till fältmarskärk. Det värsta är om vi gör det så... Ja, då kommer han bli helt inkompetent igen. Jag menar, det sista vi behöver i svenska armén är ju en inkompetent ledare. Eller vänta, nej, det har vi ju redan en massa! Jag ber om ursäkt. Oj, vi kan göra en stridsvagnsinfanteri här. Eller vi behöver mer army experience för det tror jag. Ju mer bomber, ju bättre. Så simpelt är det. Oj! Vi kan ta Troidenheim för fan in med er! Det var en av de sista städerna att ha förutom bergen där det typ ska regna mest i hela världen. Jag förstår det. Alltså i dagar. Shit. Ja, invadera, ta dem! En till doktrin. Fan vad fort det går helt plötsligt. Ska vi köra Blitzkrieg eller i Mobile? Ja, det är ju Blitzkrieg! Stridsvagnar hjälper oss att komma igenom, därför måste vi faktiskt börja ge stridsvagnar. Ja, vi har ju gjort en massa. Norge är på väg att ge upp! Oh my god, musiken är perfekt för det här! Det värsta var att jag satt och spelade det här och så bara råkade jag sätta på en låt i bakgrunden från Call of Duty Vendetta Mission. Och jag bara blev, när jag spelade som Ryssland, när jag började pusha tillbaka tyskar, och jag bara blev what the fuck, det var så coolt vet du. Och sen bara, aha, det var bara att det råkade fortsätta playa från YouTube och så typ började jag grina. Nu måste vi byta batteri och allting. Det är snart dags att vi kan göra fler fabriker och det är ganska nice. Flygplan, ja, oh, vi behöver ju en strategisk bomb förr eller senare så kan vi lika gärna göra det ju. Och för, jag tänker inte spoila vad jag tänker göra med än, men jag lovar dig, vi kommer att behöva en strategisk bomber förr eller senare. Bla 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 bla, det är ingenting jag bryr mig om. Vänta! Vänta, vänta, vänta! Britain and France Alliance, ja men det är ju jättetrevligt, men jag blir mycket mer intresserad. Ja, de försökte utrota den här nu. Jag tänkte, vad fan tog han över den här gången? Jag tror inte att de låter den göra det automatiskt, normalt.
sett. Hur många stridsvagnar har vi på lager? Sovjet withdrawal. Men vad fan bråkar med Japan när det är jävla meser? Åh, vinsten är inom räckhåll. Vi kan se vinsten. Är det någonting mer här? Vi ska ha Saab, var det va? Scania. Ja, men vi behöver den här. Reability, det är ju skitbra. Ja, vi måste ha det här fast jag vill ha Scania. Men när de varit, faktiskt kan lita på vår ateljé att de inte kommer sprängas i vårt ansikte. Ja, men det låter som en väldigt bra fördel för mig tycker jag. Fan, du kunde använda vapen utan att dö. Jag vet att vapen är ju till för att döda, men inte döda mig själv. Jävlar vad soldater vi har förlorat här i kriget. Ja, just det, vi producerar soldater också, det är därför det försvann. Det bor tydligen bara 6 miljoner här. Vi måste sätta in all ny i artilleriindustrin, för så fort det här kriget är över så ska vi uppgradera artilleriet till ännu större bomber och granater. Kan ni typ bara gå förbi här nu eller? De gick dit här, de måste organisera sig, men det blir ni färdiga att organisera, det ska ni hjälpa till här. Då får vi en jävla push rakt in i trynet på dem. Push! 83%, passa på er innan ni dör. In där! Blitzkrieg verkar inte fungera bra med häst och vagn. Så då var ni färdiga. We no longer get the effect, reign of terror. Nej! Sverige är ju känt för sin terror. Och den terrorn heter oftast midsommarvädret. Ni ska till bergen, klämmer igenom, ta... Ja, ni kommer ju förlora direkt, men ni kommer inte förlora fronten. Tar vi bergen så tar kriget slut. Och då ger ju norskera upp. Då ger ni upp. Vi är i reserver då, nice. Jävlar vad nära är på Göte. Det värsta är att det är så hög National Unity, så det var ju fan att vi fick ta i. Extra research låt vi av, vi kommer ta över hela Norge. Ja, vänta, det gör vi redan. Oops. På tal om det, kan inte ni typ börja patrullera Baltikum och sänka alla skepp ni heter? Ja, ni hettar Norge, sänk dem. Bra, boom. Ja, oh, logistikkompani, ja, ja, vi sprängde den och skett, det är ingen som riktigt bryr sig mer. Alltså, signalkompani är också bra. Oh. Ja, vi kör på det, alltså, jobba hem liksom. Reservplan behöver vi inte så länge vi tar bergen. Inte bergen, utan bergen. Oh god. Vi tar dem, vi knäcker dem, vi pushar tillbaka dem så fort de hinner inte bygga upp sitt försvar igen. In med er, ta i! Nu gör de upp, nu gör de upp! Det är den jävla norska, jag ska ta hela ditt jävla land! Norge, take all states! Det gick ju World Tension, men det är inte mig de kommer bli griniga på ändå. World and turn done! Yeah. Nu äger jag och Norge! Vad fan ska vi göra nu då? Du har två till knegare som vill vara med i armén. Ja, går vi över till plan B då? Finska gränsen! Invasionsplan. Ta er dit. Sen tar ni er hit. Och sen tar ni hela vägen i Tjotahejti och plockar allting. Åland kommer de ge upp till oss ändå när de ger upp. Ja. Jättebra. Gå och förbereda den här underplanen nu medan jag börjar och förbereda och bygga stridsvagnar. Jag måste se här, hur ser den här ut? Det är bara bilar. Vi borde ju producera sådana. Men först så behöver vi en pansardivision. It's very good, men vi ska ha en armored battalion här. Light tank, Nej, det ska vi inte ha. Nu tänker jag, men vad fan tror du som har tjötat så länge här? Ja, jag vet, men kolla bara det här. Det är snart nytt år och då kan vi göra medium tank och de kommer ju hålla på mycket mer med, så jag antar att vi kör på medium tanks när det väl är dags. Men vi kan definitivt börja producera såna här. I alla fall en i tag och så i Stockholm, så vi kan börja producera lite fina bilar och åka runt med. Och Berna, biltemakurv. Ja, ja, vi sänkte varenda jävla nörst skepp, det är jättebra. Vi har flygplan i reserv. Och jävlar, fort liksom börja fabricate claim på de här jävlen. Åh god, bara inte de blir garanterade. Men det hoppas vi att de här inte blir, för de är inte beredda på att jag kommer att attackera. Vi kan ju säga att vi vill ha Åland, men vi vill ha Lappi. Ingen World Tension, för ingen bryr sig om det området. Feels bad, man. Åh, så. Nu har folkhemmet blivit dubbelt så stor. Nu har vi nästan fått tillbaka gränsen som vi brukar ha. Och jag menar, Ryssland, tycker ni fortfarande om oss? Var klickar jag nu? Där. Ja, de börjar faktiskt tycka om mig. Någon aggression. Ja, men du, jag vill att ni tycker om mig mer, så jag vill ha military access. Så behöver jag gå igenom Mr. Sovjet så ska ni låta med det. Finländare har faktiskt ett bra försvar. Det här var inte bra.
Fan, du kan ju inte ha ett försvar. Har vi tillräckligt med supplies här uppe? Eller vi behöver... Oh god, det har vi överlägset. Så det är ingen brist på det dock. Oh, jävlar, vilka försvar de är. Men det blir så här riktigt seg push för det. Men Ryski kommer troligtvis hjälpa oss och ge oss support och sånt. Vi börjar få dåligt med soldater så vi måste börja rekrytera mer. Och då får du tänka på att vi nyss snodde Norge. Ganska bokstavligen. Här är paus. Tyskland håller på här borta nu, det är mitt bekymmer. Ja, det är ju typ 10 meter ifrån Sverige, men så länge vi ignorerar så kommer det inte existera. Det är lugnt, jag är politiker, jag kan inte det. Oh god, stridsvagn Special Forces, ja det hade ju varit roligt, men nu ska vi börja med lite utvecklade politik här i landet. Och vi ska börja bygga stridsvagnen, så! Om 170 dagar ska vi göra en panserdivision. Tror att vi har massa points. Vi tänker fortfarande inte träna. Hur ser det ut här? Vi går plus i allting, va? Tactical bombers. Ja, det behöver vi inga. Infantry equipment. Jävlar vad jag steker upp. Ja, just det. Det var bra att ni påminner mig. Finish worker! Förlåt. Finish worker. Your liberation is near. Vi ska vara deras liberaler genom att totalt erövra deras nation. För det är så det brukar fungera, va? Vart har vi här? Ateljé är gammalt ateljé. Nej. Vi har nu ateljé 2.0! Nu kan du döda ännu mer människor med ännu mindre skott. Bara 9,95! Åh, vilken deal. Då måste vi ta en rabatt var det på den också. Titt, vi börjar få en riktig industri här, men finländare är fortfarande ett bekymmer att de är starka än oss. Och så har de lagt soldaterna vid vår gräns. Så vad tänker Ryssland uppe på det då? Vad fan? Troligtvis kommer de göra det för att jag kommer be dem att göra det, för jag blir irriterad. Åh, nu behöver vi mer infantry equipment, eller nytt. Bergjägare, nej för fan. Det behöver vi inget, vi ska inte upp i berga. Vi ska ha mer fabriker dock. Efficiency cap, det är jättebra. Men det var bra att ni påminner mig också. Nu bygger vi, det är perfekt också att vi stoppade allting här precis så att vi kunde börja... uppgradera vår equipment med i allting. Oh god. Vi har ju fortfarande kvar så de gamla vapnen, men det är inga bekymmer. Vi börjar få slut på fabriker. Vi kan inte bygga mer det här, men vi kan bygga en till fabrik i Norge. Vad ska vi göra sen? Ja, då börjar vi bygga på försvaret. Då bygger vi upp järnvägarna helt enkelt. Ska vi kunna åka SJ genom hela Sverige? 100 000 km i timmen. Nej, vår strategic bomber är färdig. Den kommer vi ha användning av. Men inte för tillfället. Industri, eller här kanske. Vi kan snart börja med den här också. Ooh, atomic research. Hade ju varit roligt. Vi behöver inga radars för vi kommer inte ha points i något annat. Vi behöver mer research time eller minskande. Det känner vi alltid på. Vi har redan klappt ner dit. Det är jävligt bra faktiskt. Ja, vi är fortfarande svagare än finländaren. Vad fan? Hur kanske att finländaren är bättre än oss? Det får ju inte vara som i riktigt livet. Vad fan håller ni på med? Nu känner de sig lite starkare och fick en förstärkning. Men jag menar de här rullande vagnarna kommer in som heter bil. Så lär det inte vara något bekymmer, snart färdigtränade. Och jag menar ju mer de kan vara där inne och träna desto mindre resurser behöver jag använda. Åk hit och slå ihop er till en ny flotta. Vi skulle ha mer soldater var det, va? Det är bra att ni håller koll på mig. Vi börjar få dåligt med soldater. Service by requirement. Vi kommer producera mer när det tar längre tid och bygga fabriker och sånt, men vi får mer soldater och det är absolut någonting vi behöver. Så, nu har vi nästan 500 000 soldater. Så vi kan skicka ut och dö. Jag hoppas att vi gör mer nytta med de här, för god att vi behöver nytt folk i vårt land. Och så kör vi med Blitzkrieg och vi ska invadera Ryssland med det här. Nej. Oj, vad händer? Jag får inte bygga någon mer fabrik i mitt land. Nu bygger vi den bästa järnvägen vi kan hitta på den här sidan Sverige då, så. Varenda jävla provins ska få en ny järnväg. Nu jävlar ska ni få se på SJ-vägen. Götland ska till och med få en järnväg. Ska bygga rakt under vatten ut dit. Jag menar det kommer ju bose soldater och supplies. Inte för att vi riktigt behöver det, men nötta. Egentligen borde jag bygga upp världens nya invasionsbur. The fate of Czechoslovakia. Oh god. Kollektiv shoot and flight. Vi kan göra mer shoot and flight än så här. Ja, därför att vi inte kan ta någon jävla fascism här så får vi väl ta då. Det här behöver vi göra för då blir den här ännu billigare för det kommer snart slå över till ett nytt år då. Ja, snart då, men det kommer till slut göra det. Du håller på med doktorer. Nu jävlar ska vi visa hur man invaderar Mr. Finland. Kan stridsvagnen bli färdig snart eller? Another victim of Mussolini's ambitions. Den jävla Mussolini eller mozzarella, vad fan de kallar. Hur går det för dig i Tyskland? Du hatar väl inte mig, va? Han hatar mig väl inte, men vi kan inte lita på honom. Ja, Mr. Mussolini mozzarella. Jag tänker att vi bygger upp ett jävla defense här ifall någon känner att de vill invadera oss. Så då kommer det gå åt helvete för dem. Finland!
Ni är vårt. Jag fan att stå emot vad det basically att vi skrev i Aftonbladet. Eller var det Svenska Dagbladet? Vilken tidning vilket ni läser? Jag inte riktigt.